Matte 2 och uppgiften är att Roger, han har konstaterat att räkor fångar normalfördelade med medelvärde 12 gram och standardavvikelsen 2 gram. En dag fångar Roger 3000 räkor. Skriv upp det här som du får veta. Medelvärde 12 gram, standardavvikelse 2 gram och sen så har vi 3000 räkor då. Och här har jag ritat upp normalfördelningskurvan. Du har den i din formelsamling. Alla de här procenttalen är alltid likadana. Den här normalfördelningskurvan ser alltid likadan ut. Med procenten här i, då måste du ha samma här i. Men detta kan ändras. Det är här nere, för det är medelvärde och standardavvikelsen. Och du börjar alltid med att sätta ut medelvärdet. Det är alltid den här. Där har du medelvärdet. Den är i mitten, exakt i mitten på normalfördelningskurvan. Och är den 12 gram och sen en standardavvikelse på 2, ja då har vi 12 plus 2 vid nästa streck som är 14 och 14 plus 2 det är 16 och det har vi vid det sista strecket här borta. Procenten är densamma i de här områdena. Det kan du titta i formelsamlingen. Det har du alltid med dig vid proven formelsamling. Likaså neråt utgår från 12 gram eftersom det var medelvärdet. Men då blir det minus 2 åt det här hållet. Så då får vi 10 där och det är ju då vid det strecket. Och 10 minus 2 är det 8 och det är vid detta strecket. Samma procenttal. Och nu undrar vi hur stor andel av räkorna väger mer än 12 gram. 12 gram har vi ju här. Mer än 12 gram, ja det är ju alla åt detta hållet. Det vill säga det är den procenten 34,1 plus 13,6 plus 2,3. Och det är det jag har skrivit här och det är 50%. Och sen i B, hur många räkor väger mellan 10 till 14 gram? 10, det har vi ju där, vid det strecket, till 14 har vi där. Så det är ju denna ytan och den ytan, eller de områdena. Och det är 34,1 plus 34,1. Och det blir 68,2. Och 1%, om vi ska göra om det till decimalform, är 0,01. Det vill säga 68,2% måste ju vara 0,682. Och nu ska vi ju räkna ut hur många räkor. Och det här har vi med oss ifrån matte 1 och procent som vi jobbade med. Vi gör om procenten till decimalform och multiplicera med antal räkor. Och det var ju 3000. Och då får vi 2046 stycken räkor. Hur många räkor väger mer än 14 gram? 14 gram har vi ju där. Och mer än det gjort det här hållet, så det är 13,6 plus 2,3. Och det är lika med 15,9%. Gör om det till decimalform. Och då får vi 0,159 gånger alla räkorna. Det är 3000. Och då får vi ungefär 500 stycken räkor. Nästa idé. De räkor som väger mindre än 8 gram kan Roger inte sälja. Hur många är det? Ja, 8 gram har vi där. Det är ju 2,3% som är mindre än 8 gram. Det vill säga 0,023 gånger 3000. Och det är ungefär 69 stycken räkor som Roger inte kommer kunna sälja. 1% betyder en hundradel. Och det har du med dig också här. Jag skrev det också. Nu skriver du av den här uppgiften i ditt kollegieblock. Sen gör du om uppgiften om en liten stund.